Hej och välkommen till Yoga med Siv. Idag ska vi göra lite övningar på golvet för ryggen. Det är bara några minuter och skönt att väcka upp ryggen. Vi börjar med att vi pressar axlarna lite bakåt bara för att öppna upp bröstkorgen. Sen hur du trycker skulderbladen ihop. Och så sträcker armarna lite framåt. Öppnar upp emellan skulderbladen. Och så vrider vi eller sträcker ut benen framför oss. Och så sträcker vi händerna mot tårna. Om du inte når hela vägen till tårna så sätter du händerna på benen, anklarna eller dit du når. Och det är viktigt att du har benen raka ben. Och så andas du djupt in och känner hur du fyller magen och ryggen med luft. Och när du andas ut, då böjer du lite framåt. Kommer närmare benen. Raka ben. Och du har händerna dit du når. Och vi andas in igen. Och närmare benen. Och du känner hur du slappnar av i dina utsträckta ben. Du slappnar av i ryggen och huvudet. Och bara hänger såna här framåt. Viktigt att slappna av i ryggen. Och du känner att du kommer närmare och närmare. Desto mer du slappnar av. Du kommer djupare och djupare in i sträckningen. Jag håller andningen i flöde. Det vill säga att du känner att du andas in och ut hela tiden. Och du andas så djupt som du kan. Du tar ett djupt andetag. Fyller buken och ryggen av luft. Och så släpper du ut med andning genom munnen. Kommer ännu närmare benen. Mjuk rygg, mjuka ben. Och en gång till, djupt andetag. Och andas ut. Och komma närmare benen. Nu pressar du pannan ner mot knän och så sträcker du händerna. Sträcker händerna längre än fötterna eller mot fötterna. Och så andas du in med rak rygg och raka armar. Sträcker armarna upp mot taket. Slappnar av i axlarna. Och så sänker vi armarna. Och vi andas in och ut och slappnar av. Nu ska vi göra ryggraden snurra. Så vi böjer vänster ben och sätter vänster fot vid höger knä. Sträcker på ryggen och så kramar vi om benet, om knät. Eller så sätter du handen på knät. Och sen sätter du vänster hand i golvet så nära kroppen som möjligt så att den hjälper dig att sträcka. Och så vrider du vänster axel bakåt och huvudet vrider sig och följer efter och tittar över axeln. Du pressar ut i
höger häl så tårna visar uppåt. Och här, om du kan, så kramar du om knät. Och här tänker vi också på andningen. Och när du ska komma tillbaka så lyfter du upp armen, sträcker den bakåt och kommer med armen fram. Lossa taget om benet. Sträcker på ryggen och så sträcker du på benet. Och du känner om det är någon skillnad mellan sidorna. Och nu böjer vi höger, sätter höger fotsula i golvet. Tar om knät, sträcker på ryggen och sätter höger hand i golvet. Så kramar om knät och så vrider du över till höger, pressar höger axel bakåt och tittar över axeln. Och så sträcker du upp armen och kommer med armen runt. Sträcker på ryggen, håller om knät och sträcker på höger. Andas inåt och slappna av. Och igen så jämför sidorna. Vad är det den här sträckningen gör för dig? Och sista övningen idag, då kommer vi ner på ryggen. Och så böjer vi knän mot bröstkorgen. Håller om dem bara lite lätt. Du har nacken i golvet. Så att du känner att huvudet är fortsättning av ryggraden. Och så ser du om du kan täta taget om benet. Kanske några om varsin armbåge. Och så pressar du låren mot kroppen. Slappna av i korsryggen. Och nu när vi ligger så här så kan vi jobba lite med magen och våra tarmar. Och då andas vi djupt in. Trycker buken mot låren. Och så andas vi ut. Och trycker låren mot buken när du tömmer. En gång till. Andas in. Och andas ut. Andas in. Andas ut. Vi ger våra tarmar lite massage. Och sen sträcker vi ut armarna till sidorna som ett T. Vi har handflatan i golvet. Och så kommer vi med knän böjda över till höger. Och så lägger vi höger hand på knän. Och så vrider vi huvudet till vänster.
Och vi slappnar av in i sträckningen. Alltid att tänka på att ha kroppen mjuk. Även om vi tycker att någonting är svårt, så ha mjuk kropp. Slappna av. Och så kommer vi in i mitten och med knän över till andra sidan. Sträcker ut höger arm och vrider huvudet. Höger lägger vänster hand på knän. Och mjuk kropp, djup andning. Släpper vi taget, vrider in i mitten. Sätter varsin hand på varsitt knä. Och så gungar vi lite från sida till sida. Till sist så ger vi ryggen lite massage. Sätter vi fotsulorna i golvet, armbågen i golvet och sätter oss upp. Vi andas in och ut. Och öppnar ögonen, slappnar av. Hoppas att det här var goda råd för din rygg. Och jag önskar dig en trevlig dag. Tack för idag. Hej då.